Känns som hans mat, SPP, tillbaka med en ny video. Denna gången så kör vi på mappen Chernobyl 2015. Och det var extremt länge sedan jag körde in på den här mappen, men vi är ju nu tillbaka, så att det kan vi lugna oss ner med. Utan vi kör här och vi får en riktigt bra start här. Och jag hoppas på att vi kan få våran route här. Det är en som har gått hit och han har svärd, så att vi får helt enkelt baka sönder med det. Och ja, okej, han skiter i oss. Det är jättebra. Så vi måste ta lite seeds här för att kunna liksom, ja, för att kunna klara oss ett bra tag till då routen jag ska till. Många vet om den här routen, men många kanske inte vet om den. Så om ni inte vet om den så kommer ni lära er en ny route som är hyfsat bra i alla fall, som jag brukar ta nu, alltså när jag just spelar Chernobyl 2015 då. Så ja. Nu ska vi se här. Här går man alltså till, och det ska finnas en double turret här om inte jag har fel. Japp, tog jag mordet ännu? Nej, så. Nu ska vi se här, en fisk. Jo, men vi behöver, alltså, har ni någonting, alltså plocka på er allt ni har. Droppa ingenting från mid till hit, för att ni kommer, jag lovar er, ni kommer behöva använda det sen. När ni väl kommer till det här stället som jag är på nu. Vet ni inte hur man kommer hit, så är det bara att spola tillbaka videon och så ser ni säkert hur jag liksom tog mig hit. Så ja, okej, träsvärd, det är väl inte så jättebra, men det får duga just nu i alla fall. Så ja, ja, när man kommer hit så ska man lägga in, jag tror det är 6 stycken man behöver lägga in i båda de här. Nej, okej, det var inte 6, en där och en där. Sådär. Jaha, okej. Jag la in 9 i varje, så ja, jag vet inte om det är olika eller om det inte är, men ja, förut när jag la i så behövde man 6 och nu behövde man 9 tydligen, så ja. Sådär. Vi har ganska mycket mat, vilket är asnice, och solen lyser in i mina ögon, så ja, men jag ska försöka klara det i alla fall. Så ja, nu ska vi se här. Vi ska hitta, tror jag. Bakom det här tror jag ska finnas en tier 2 också, men jag går inte för den längre. Jag gjorde det förut, men jag tror jag aldrig faktiskt har gått i den, alltså har gått till den i en video. För jag vet inte exakt vart den ligger, men jag vet att den ska vara någonstans där bakom. Jag tror det kanske, det finns mer än en där. Jag tror 2-3 kanske, om inte jag minns fel. Så ja, okej, vi har en högst upp, eller är det 2? Det där måste ju vara 2. Jag menar, om det där nu är en sån här person, det ser ut som det. Att typ 2 stycken håller i ett svärd eller någonting sånt där. Ja. Det verkar vara några personer här i alla fall. Okej, jo, 2 stycken är där uppe och sen var det några här, tror jag. Om inte jag har fel. Jag tror det var några här uppe, så vi går upp på det här taket. Det här kan vara lite skojigt. Nej, men ja, vi ska upp i alla fall här på det här taket och sedan gå vidare. Okej, det blixtrar här borta. Alltså måste någon typ ha dött nu. Om inte jag har fel här. Jo, här dog det några. Så, okej. Vi måste döda den här killen. Vi sätter en pil i honom. Så kanske han dör. Jag menar. Okej, han kommer där nu. Sådär. Okej. Oj, det där var rätt så bra stuff faktiskt. Fjädrarna behöver jag, tror jag. Det här svärdet behöver jag också. Så, ja. Fishing rod, tack gode gud för att du hade ett, för det hjälpte mig faktiskt. Okej, nu kommer det komma ner några här, tror jag. Ja, om de går på mig nu. Det är ett team i alla fall, så. Ja, vi ska helt enkelt akta oss. Eller ja, vi kan typ stå med ryggen bakom oss, så kanske han typ, jag tror de kommer hoppa ner. Jag hoppas det i alla fall. Så snälla, hoppa ner. Okej, de kommer. Okej. Oj, oj, oj. Han kunde slå i alla fall. Det var inte snacken om. Oj, oj, oj. Oj. Alltså jag, det såg ut som den där killen typ hade lite hacks eller någonting, för att jag såg verkligen hur han slog mig och typ, jag vet inte vad han gjorde. Men jag ska inte anklaga någon för mycket för hacks, för jag kan inte helt enkelt vara säker på om det var hacks eller inte. Så, ja. Okej, där tog vi ut dem. Jag vet inte om jag behöver något så jättemycket mer här, men ja, nej, vi skiter i det. Vi går till
Det finns en tier 2 här borta också tror jag, om ingen har tagit den kanske. Inte här tror jag inte det ska vara. Det, jo, det här, jag skojar. I den här kistan här, jag tror någon har tagit det kanske. Men vi lägger det i alla fall ner. Hoppa, Kerstin, okej, okay, så där ska vi inte göra. Aldrig mer, aldrig mer. Okej, vi ska ut härifrån snabbt som satans. Attans heter det, inte satans. Ja, så okej, okay. Kan vi komma upp på det här berget tror jag? Och sen typ ner. För han försöker typ fiska mig nu så. Eller piska, fiska. Oj. Oh, okej, okay. Nej. Det där gick inte heller så jättebra. Oj, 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 han fick ner en pil på mig. Okej, okay. Jag lägger nog risigt till nu skulle jag tro. Så ja. Kom igen. Åh, oh, jag hann käka. Okej, okay, jag kanske hinner lägga ett. Aj, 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 den där läder chestplaten gjorde så att jag inte hann lägga ner flitten stilen. Så ja, men vi ska försöka ta oss härifrån. Och ja, jag måste nog regga lite innan jag går på den här killen skulle jag tro. Så ja. Åh, oh, jävlar, jag kunde inte. What? Jag kunde inte slå eller skjuta pilar. Aj, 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 det där var inte heller så jättebra. Okej, nu ska vi se här. Han är rakt bakom oss. Okej, nu händer det saker här. Ja, det händer saker, jag dör typ. Okej, så, vi fick in en flintastil stil. Och han började tappa oss. Oh, shit. Oj. Oj, ah, han gick in i FNSen igen. Oh, han dog, sådär ja. Det var nära ögat att vi skulle dö där. Men ja, vi hade en egen tur igen. En liten backstab där. Men ja, det gjorde inte så mycket. Vilket var tur. Så ja. Oh shit, kommer någon igen? Nej, eller? Jo. Nej, alltså det är asäckligt när man inte. Alltså när man hör så här på ljud. Att det är någon som typ, jag vet inte, håller på i skogen. Misstolk. Nej, ja, att de typ går runt i skogen och typ, jag vet inte vad de gör, så här liksom riktiga läderpojkar som springer runt och vandrar i skogen. Ja, men nu ska vi se här. Vi kan droppa det där. Vi behöver den här flintastilen till att, ja, det är alltså, alla flintastil är till någon användning, så man ska inte droppa någon flintastil, tycker inte jag i alla fall. Du kan alltid sätta ihop en FNS med en till, så lagras den, fast det vet typ alla ändå, så att det var ingen nyhet. Så ja. Nu ska vi se, vi måste in här och göra våra pilar. För vi har inga pilar. Inga pilar alls. Och det var ju lite dåligt där. Så vi går hitåt. Förhoppningsvis så kan det finnas killar här. Men vi, eller killar, det kan finnas både killar och tjejer. Men vi måste göra vårt ironsware här. Så där. Ja, nu ska vi se här. Ingen bakom oss, nej, ingen åt sidan, utan vi går rakt in här, in här, typ svängelskan där, eller? Ja, här kanske finns något, eller, jag får inte ta, ingen har tagit den här kistan. Okej, okay, det där är i alla fall en vad säger man, tier 2, jag tar på bordet för tier 2, men ja. Så det där är en tier 2, en enkel tier 2, eller vad man ska säga. Här är också en tier 2, men den var tagen, så det var inte lika bra där. Nej, det var det Nixie Pixie inte. Ja, det finns ett tier 2 där uppe. Och så finns det någonstans överallt. Alltså på den här mappen så finns det asmycket tier 2 tycker jag i alla fall. Det är samma på Moonbase 9. Så ja, hoppa hoppa, där var en grotta. Och shit, det skrämde verkligen mig. Men ja, oh, så det verkar inte finnas så jättemånga volkar. Jag vet inte var alla tagit vägen, men de ska nog vara någonstans här i alla fall. Jag hoppas i alla fall. Så ja, ingen i mitten. Nej, kan vi, vi går hitåt. Vi går väst, väst, väst. Vilket håll åt väst ska vi? Vi går, oh, här hittar vi en. Okej, okay, jag tror han kom mot mig, men nej, han var med ryggen mot mig. Okej, okay, nu kom han på mig. Kranax eller vad han heter. Oj. Oj, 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 mina FNS-skills där, alltså, de var ju inte, de var ju inte så jättebra, men ja. Oh. Alltså, han gömmer sig bakom en stolpe. Det var ju jättebra. Okej. Okay. Åh, oh, wow! Ta det längt nu, ta det längt nu. Oj, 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 oj.
Oj, oj, oj. Jag kommer i matchen. Jag kommer i matchen. Jag kommer i matchen. Det där var nära att jag skulle dö där, men nej, jag dog inte. Det är typ andra gången jag var nära på att dö, men ja, jag klarar mig. Jag klarar mig fint, fint. Så där, nu fick vi Iron Boots också. Så ja, vi tar upp lite pilar här. Det kan behövas, ska jag nog tänka mig. Om vi nu stöter på ett team så är pilar alltid bra att ha. Så ja. Nu ska vi bara hitta de här de sista personerna helt enkelt. Och det är någon som har 3 bar, så att det är inte bra. Han lär ju lagga lite kanske. Men ja. Där är någon, eller nej. Det var en liten gran som vi såg där. Det var inte så jättebra. Men hitåt kanske vi kan springa och se om det finns lite folk. Här brukar det finnas i alla fall. För det här är typ själva stationssakemojsen. Där borta finns ganska mycket kistor. Och ja. Ja, här är den. Vi sätter en eld på han där. Okej, han missar elden tydligen. Så ja. Jag vet inte vad som är. Det där var typ så här. Typ, vi båda stod och dansade. Ja. Kommer jag få en snipa? Nej, han droppar mat åt mig. Tackar, det var ju snällt av dig. Han kommer springa upp i den här nu. Okej, han är borta. Han är borta, det är min kompis. Kom här. Oh shit, vad nära. Oppa. Oj. Alltså, du är ju död nu. Vart ska du kan ju hoppa till självmord. Hej då. Nej. Alltså, du har ingenstans att ta vägen. Hallå. Du kan inte gömma dig. Han gömde sig i träd. Det gick ju också, men ja. Det gick inte så bra som ni kanske såg där. Så, ja. Det där är en sak man kanske inte rekommenderar exakt. Så, ja. Han fick lära sig en liten läxa där. Att man inte ska göra så där. För att just då kan det där hända som hände precis. Att han hoppade ner och dog. Fast egentligen han hade inte så, ett så stort val där. För jag hoppade ner på träden och han stod på träden och gömde sig. Alltså, han gjorde ju någonting i alla fall. Och det var ju liksom ett plus. Så ja. Vi borde gå till mitten nu faktiskt, för det börjar bli mörknar. Så vi ska nog gå till mitten och titta lite där. Om det finns några där. Det ser faktiskt inte ut så. Alltså, det verkar vara lugnt idag på SK, för att alltså, jag vet inte vart alla folk är. För ja, jag menar, de verkar inte vara här. Jag spelade in en video innan här, men jag dog såklart, för att det var en hacker inne. Och ja, jag kunde tydligen inte besegra han, för att det var typ omöjligt. Jag käkade minst 3 guldäpplen och men han tog mig i alla fall. För att, jag menar vad som hände. Han typ, han sprang i kapp mig. Och ja, han hade region hacks och massa sådana äckliga usch saker som man egentligen inte ska ha på survival games. Men ja, det är rätt så många hackers idag på MCSK, om jag ska vara ärlig. Och ja, men det är inget jag kan göra åt saken, utan ja, det är väl liksom ja, admin och mods och skit som spelar in och ja, liksom bedömer om det är hacks eller inte, och så skickar de och så bannar de han helt enkelt. Så ja, men jag och vi alla kan ju fortfarande rekorda och lämna in till en mod, men ja, det kan vi såklart göra. Men jag tror vi kan inte liksom bara skriva i chatten /ban, så dumma tror inte att ni är, för att ja. Men nu ska vi se här. Det är några, alltså det är helt dött idag. Varför skulle jag crafta för? Jag skulle inte crafta någonting. Jag är lite borta jag med idag, kan jag säga. Varför tar jag armor när jag liksom har full iron? Så då behöver jag inte ta. Iron behöver jag. Det kanske jag behöver någon gång. Pinnar, flint och stil. Mat. Pilar där, bra. Flint och stil var det inte här. Och här ska vi se. Vad ska jag göra? Giving away 15 plus blendman ranks. Jaha, okej. Okay. Det var ju intressant. Men ni ska se här, vi måste göra lite mer pilar tror jag, för att det verkar inte vara några här. Alltså, det verkar vara helt dött på Tjernobyl. Är det verkligen helt dött? Det är inga här. Alltså gud, och jag vet inte vad jag liksom ska göra för att de ska komma till mig, för det är så här det händer, alltså när det är helt dött och man liksom
liksom vet inte vart man, vad man ska göra och ja, man typ springer runt och babblar någonting och sen så går det typ ja, så här, alltså man hittar ju inte sista personen. Det är alltid några fyra personer kvar som man har svårt att hitta en för att det är så få stycken kvar. Så, men jag tror jag ska gå min route här. Det kanske finns någon här borta på vägen till routen. För det brukar vara bort några där borta vid hamnen också. De brukar springa dit, eller vissa brukar springa dit. Alla springer typ åt olika håll. Men jag brukar se många med i den här hamnen här borta också. Så vi kan väl ta en chans och ge en chans och liksom gå dit och titta. För där har vi inte varit på ett tag nu. Så där kanske det kan finnas några om vi har riktigt tur. Så ja, nu ska vi se här. Åh, vi stötte på ett team. Ja, det var några här vid hamnen. Så ja, jag har dock ingen gap eller någonting. Okej, han börjar skjuta pilar. Då börjar jag skjuta pilar. Så ligger det till där. Okej, det är en som gör någonting. Den andra typ, jag vet inte vad han gör. Han typ fegar ur när man, ja, han gör någonting han kanske inte borde göra. Sådär. Nu ska vi se här. Han droppade ett vapen. Vilket, ja, ah, oj. Okej. Okej, duel här. Okej, han blir, vad gör han för någonting? Han är död, kan man ju säga. Okej, han är helt enkelt död så där. Ja, det tog lite tid där. Förlåt att det inte kanske var så jättemycket kills i den här videon, men jag kunde tyvärr inte göra någonting åt det, utan att leta efter människor är typ det värsta som kan hända i en SK-video. Eller om man, när man rekordar, att liksom man, det inte kommer folk om man typ bara springer runt och, eller ja, man springer och lallar runt och hittar inte på något att prata om. Men jag kom på lite saker att prata om och det kanske är lite viktigt och oviktigt, både och liksom. Så ja, men vi ska se här. Vi möter en sista person här. Jag är dock disguised, så jag har namnet Arcady Janey, tror jag. Någonting sånt där. Ja, någonting sånt där. Så ja, nu ska jag mina gulliga brillor här. Alltså, ui, de är ju bara för sexiga. Ja, nu ska vi se. Vi möter en Stevie. Jag tror för alla andra så är jag också en Steve. Så ja, nu ska vi se. Han står bara där. Eller vad gör han? Hallå? Du, kom. Nu ska vi leka den som dör först. Jag kan också om jag leka. Putta ner dig då. Kom igen då. Ner med dig. Okej, ja. I alla fall. GG allesammans. Hoppas ni gillar videon. Lämna en like om ni gillar den. Och kommentera vad som var bra. Om det är någonting jag ska förbättra. Och så hörs vi inom någon få dag igen. Och jag hade kanske tänkt att göra så här, att jag lägger upp en video varannan dag nu. För att, ja. Som jag läste på er en kommentar, så kan det vara lite stressigt att göra en video varje dag. När man har lite kvar i skolan att göra. Det är dock inte många veckor kvar till sommarlov. Men ja. Men det kan förvänta er så många videos på sommarlovet. Det kan jag liksom lova er, för de är liksom lediga i några veckor och så. Så ja. Men ja, så jag hoppas ni gillar videon. Lämna, dela videon och kommentera, så hörs vi i nästa video. Jag älskar er subs. Hej då.